Noun. Имя. Имя. Вен. Вода. Вода. Стул. Det är stol på dansk. Stol. Bord är stol. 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 Gitarra. Gitarr. Ja. Det är jag. Ja. Så har vi några adjektiver. Och красиво. Это очень красиво. Det betyder det är meget smukt. Eller det är flott. Han är smuk eller flott. Он красивый. Красивый. Hon är smuk eller flott. Она красивая. Красивая. Det smakar gott. Это вкусно. Det smakar meget gott. Это очень вкусно. Это очень вкусно. Или det är meget flott. Это очень красиво. Это очень красиво. Och så säger vi något fullständigt oförståeligt. Och för att få det gentaget så säger vi: Jag förstår inte, kan du gentage? Jag не понимаю. Jag не понимаю. Повтори, пожалуйста. У ой, так den blir slukt på russisk. Пожалуйста. Här står пожалуйста. Det blir inte uttalat. Повтори, пожалуйста. Varsågod. Och det är samma ord. Пожалуйста. Varsågod. Пожалуйста.